Om man inte tar sig in i den här världen så finns det en risk för ett utanförskap och att det växer och blir större. Så visst är det viktigt, men vi ska aldrig glömma bort att det är individen och personerna som är i fokus naturligtvis. Om vi nu har lämnat någon slags folkrörelse Sverige bakom oss i förra århundradet, så har vi ett århundrade nu då där andra rörelser kommer att driva utveckling framåt. Och då hoppas jag att folkhögskolan finns kvar, men att folkhögskolan kan få vara med och bilda, och då kanske vi än mer kommer att hitta folkbildningsvarianter av digitalt lärande. Jag tycker att det ger möjlighet till en ökad delaktighet. Och det är väldigt, de möjligheterna får man väldigt snabbt. Man behöver inte vara så kunnig i program eller teknik för att få dem. Vi har ju väldigt, väldigt, väldigt mycket funderingar egentligen. Vad kommer det här att innebära i framtiden? För ingen tror väl att det inte kommer att vara ett stort digitalt inslag när vi pratar om bildning eller kompetensutveckling eller vad det är. Så dels är det en del i vår utbildningsverksamhet att hitta digitala redskap. Men det är klart att vi har stora funderingar också. Vad kommer det här att innebära? Alla mockkurser, all gratiskunskap som finns på nätet. Hur kan vi, vad är det vi som studieförbund som vi egentligen ger mer? Och hur kan vi då anpassa oss till den verklighet som finns också då här? Eller att vara med och påverka helt enkelt? Jag tror att folkbildning överhuvudtaget och även den digitala delen behöver mer resurser. Det tror jag absolut. Och det är väl en av de frågor som vi försöker lyfta från regional politik till våra nationella politiska kollegor. Att det behövs resurser för att överbrygga de här klyftorna och också utveckla folkbildningen överlag. För att folkbildningen har en fantastisk potential. Det kanske finns kritiska röster som säger att är det här folkbildning verkligen med det här digitala och man missar mötet och så. Men det finns ju de som kanske inte hade haft chans till mötet överhuvudtaget, men får det nu genom de här digitala möjligheterna. En av de pågående samtalen som finns kring folkbildning och digital utveckling är att folkbildningen ligger efter och att vi måste hänga med och vi behöver mer resurser och så vidare. Men för mig handlar det väldigt mycket också om att folkbildningen ska var med för att påverka utvecklingen av den digitala världen och samhället. Alla folkhögskolor är unika och har olika förutsättningar. Och vissa perioder så kanske det är fullkomligt omöjligt att införa. Det är inte läge just då. Men när det kommer, då kan man ta tag i det, och faller in rätt så är det jättebra. Men det är jättebra med någon slags morot och ett visst påtryckning uppifrån också för att vi faktiskt ska komma till skott. För 5 år sedan var det knappt så att man visste vad en surfplatta var. Så vi vet inte riktigt hur utvecklingen kommer att se ut. Men jag hoppas att om 5 år att alla tycker det är väldigt, väldigt naturligt att använda de här redskapen som vi har idag. Det är inte meningen att det ska ersätta, utan det ska vara ett bra komplement. Och där tror jag vi kommer ha kommit mycket längre, att det blir naturligt nu. Är det så att vi provar då? Det är väl egentligen bara några av oss som använder lite mer. Men om 10 år så tror jag kanske att alla kommer ha det som ett komplement. Att vi kommer vara mer naturligt i arbetet, det tror jag. Jag tror att det är väldigt spretigt. Det finns de skolor som har kommit väldigt långt och jobbar mycket med digital utveckling och med distanskurser och flexibelt lärande och så vidare. Och så finns det de som ligger långt efter, tror jag, som behöver en putt för att komma igång. Det här är inte någonting som vi gör för att skaffa guldkant på vårt eget arbete, även om det kan innebära det, utan att det handlar om att ge våra deltagare de bästa förutsättningarna för framtiden. Ju bättre vi blir på det digitala, desto bättre blir vi på också få kontakt med dem som loggar ut tidigt, tyckte skolan var tråkigt och som distanserar sig från samhället. Så ju bättre vi blir på det digitala, desto bättre tror vi också att vi kan fånga upp de grupperna, för de behövs. För oss är det viktigt att ha deltagare här, men de här andra målgrupperna som vi når genom distansen är också viktiga, så att det behöver finnas båda delarna.